Okej, då ska vi köra igång för dagen och då ska jag också så där riktigt formellt och officiellt hälsa dig välkommen. Tackar. Furman. Och jag kan tänka mig att det är många som känner till hans namn, har läst böcker, artiklar, skrifter. Sen tidigare kanske ni till och med har stött på honom i kurslitteraturen i något sammanhang. Om inte så vill jag gärna ge det tipset att söka upp några av hans böcker. Du är psykiater och jag tänker inte säga desto mer. Du får själv presentera dig och berätta det som du tycker att är relevant. Ja, det. Men vi ser fram emot en intressant presentation kring god kommunikation. Ja. Gärna. Okej, tackar. Tackar för inbjudan också. Får jag fråga, hur många här är studerande som ska bli lärare? Mm-hmm. Hur många är lärare? Okej, hur många kommer att jobba någonting med skolan? Okej, så vi har en idé. Okej, så det här... Jag kan berätta några ord om mig själv. Hur många är mammor och pappor? Ja, ganska många, okej. Okay. Så det här nämligen gäller alla som har barn. Ni vet, jag heter Ben Furman, jag är läkare och jag har spetsat mig i psykiatri. Och vet ni, psykiatri är lite konstigt ämne för att det finns olika typer av psykiater. Sådana som bara skriver mediciner hela tiden. Och ger diagnoser åt folk. Och sen finns sådana som tycker om att prata med folk och försöka hitta lösningar till problem utan att skriva mediciner, utan att ge diagnos. Men det är lite svårt nu för tiden, för alla ska ha diagnos, annars får man inga pengar. Ja. Okej, okay, och det här, när jag blev intresserad i psykiatrin, så det här, det var också lite intressant, varför blev jag intresserad av psykiatrin? Antagligen därför att sjuksköterskor, de brukade alltid hänvisa alla patienter till mig som behövde prata. Och jag förstod inte varför. Varför skulle jag liksom vara den som pratar med folk om de har något problem? Och sen förstod jag att den tiden jag hade skägg, så jag såg ut lite som Freud. Det är säkert orsaken till att de tyckte att den här ska prata. För ofta liksom var det dubbelbokning, vet ni, 2 gånger 15 minuter, 2 gånger 20 minuter. Och jag liksom, varför var det dubbel tid? Behöver prata. Okej, jag fattar. Så jag blev intresserad av det här. Och sen när jag skulle specialisera mig så visste jag inte riktigt, jag var intresserad av barnpsykiatri och jag var intresserad av vuxenpsykiatri, jag var intresserad av psykiatri överhuvudtaget. Att hjälpa människor som upplever något problem, så det här, för att det var så svårt att bestämma, så jag bestämde att jag tar min utbildning i familjeterapi. Familjeterapi. Man träffar med familjen, man pratar med barn och man pratar med ungdomar och man pratar med alla olika åldersgrupper. Så jag blev så att säga familjeterapeut. Och sen blev jag intresserad av någonting sånt som heter lösningsfokuserad. Har ni hört det här namnet? Lösningsfokuserad terapi. Lösningsfokuserad tänkande heter det på svenska. På norska heter det löft. För det är en förkortning från ordet lösningsfokuserad tillnärmning. Man vill inte använda ordet terapi, för det är en tillnärmning, en approach, som alla människor kan utnyttja i sitt arbete. Lärare i skolor, psykologer i sitt arbete, föräldrar med sina egna barn. Enkla idéer i princip, som alla kan lite dra nytta av. Så... Jag tänkte att jag skulle berätta att jag också märkte att det diskuterades ganska mycket om Vilma flera år tillbaka, några år, 3-4 år tillbaka. Och det var tidningar och det var skriverier. Och jag träffade också folk som sa, jag hatar det där Vilma. Har ni hört det där? Jag hatar Vilma.
Och sen när man pratade med andra människor så nej, jag hatar inte alls det. Det är så bra, jag får alltid information om vad som sker i skolan. Och ofta var det sådana som hade barn som lyckades bra i skolan. De var riktigt nöjda med Vilma. Och sådana vars barn hade lite problem där i skolan och det blev anteckningar hit och dit. Så de klagade att det var otrevligt med den där Vilma. De började hata de där messages som de fick. Har ni hört det där begreppet, don't kill the messenger? Alltså man började anklaga Vilma därför att genom Vilma kom obehagliga meddelandet om barnen. Så jag, med min familjeterapierfaring, jag tänkte, jag tar kontakt. Jag kollar, vad är det här Vilma något? Att då när mina barn gick i skolan, det fanns ingen Vilma. Då började jag kolla för att det är möjligt att studera Vilma på internet. Man kan liksom skriva sig in som en försöksperson. Och du kan liksom vara lärare och du kan se hur Vilma ser ut från lärarperspektiv. Vilka valmöjligheter du har där, vad kan du trycka, hur skriver du dina anteckningar, vilka anteckningar sen visas åt föräldrar och så vidare. Sen kunde man skriva sig in från föräldraperspektivet så man kan se hur liksom tråkigt det ser ut när du är en förälder. Och du kunde till och med skriva dig in som en elev så du skulle kunna se hur det ser ut om du är en elev. Och jag började forska det här programmet. Och jag kom till fund att det är en ganska dålig program. Att den är liksom inte pedagogiskt. Att den är, till exempel, den har inga möjligheter att ge positiv feedback med bara, vet du, smileys. Det är väldigt viktigt att man har olika smileys man kan göra så att det blir liksom bekvämt och behagligt för folk. Det var bara en liten grej med det här. Sen tyckte jag också att det var lite dåligt planerat för att det var väldigt lätt att skriva anteckningar om problem. Du bara behövde klicka en gång så fick du redan det dit. Och sen var det en liten kryss som sa att det här visas till föräldrar eller det visas inte till föräldrar. Och man kunde inte veta vilken del visas och vilken del visas inte. Så jag började tänka, kanske det blir sådana här missförståelser. Läraren klickar visas inte åt föräldrar. Men det visas utan dina extra kommentarer. Så om du är lärare, du vet inte ens. Va? De ser. Och du vet ingenting att när du har skrivit någonting som den andra har också skrivit och den tredje har också skrivit, vilken bombardment föräldrarna kan få bara för att de upplever att man klagar över mitt barn i skolan. Så jag tog kontakt. Vad heter det här? Proaktiv. Gör någonting. Inte bara klaga. Jag ringde till firman. Firman heter... Den heter Starsoft. Jag ringde till Starsoft. Vill ni ha min hjälp? Jag kan berätta hur man gör sådana program som stöder den positiva kommunikationen. Och också lite, vet du, om du har något negativt att säga, du måste fundera hur du säger det för att du inte kränker folk. Folk blir väldigt lätt kränkt om du säger något negativt om den andra. Råkar det finnas här i publiken någon som har någon relation med någon, vet du, någon flickvän eller pojkvän eller någon man eller någon? Okej. Är det någon som har en sån relation att den andra har någon dålig vana eller någon sån ovän? Ja? Har ni försökt säga till? Det heter anmärkning på svenska. Du måste göra en anmärkning. Om du inte testat tidigare, du kan göra det ikväll. När du går hem till din käraste, eller om det vet du, digital kommunikation, så du får använda din digital kommunikation. Och sen tar du kontakt och sen säger, vet du vad, nu vet jag vad är ditt problem. Jag har gått en kurs idag och jag har blivit liksom medveten av vad är ditt problem. Hur många kommer att få svar? Liksom, tack att du säger, jag har själv också funderat, vad är egentligen mitt problem? Men nu när du hjälper mig att inse
Det är ju bra för mig, så kan jag ta det upp med min terapeut sen när jag pratar. Det blir inte på det sättet. Aj, du vet vad är mitt problem. Jag kan berätta vad är ditt problem. Du går för många kurser och du läser för mycket böcker. Om du klagar att din person har problem, det blir automatiskt, du blir anklagad att du har problem. Och vet ni vad, det är lite samma med barn. För barn är en del av oss. Så om någon säger, ja, ni kan prova det här också. Råkar här finnas någon som har, att liksom det går helt okej med käraste, kärste, som de säger i Danmark, med din kärste, går det gott. Men sen i kärstens familj finns någon person som är lite svår. Till exempel hans eller hennes mamma eller syster eller pappa eller någon. Eller hans barn från före detta äktenskap. Den är fin. Okej, nu. Nu tar du kontakt med din käraste och börjar klaga över den här andra personen. Vet du vad, du är helt okej med din mamma. Jag kan inte tåla din mamma. Vad kommer att hända? Tack att du säger att min mamma har vissa fel. Jag kan kanske prata med min mamma. Så vi rådar ut det här med min mamma. Jag hade inte tänkt att hon har såna fel. Men nu när du hjälpte mig så öppnade mina ögon. Jag kunde också se kritiskt på mina egna familjemedlemmar. Händer det? Du säger kritiserar min mamma. Titta på din mamma! Det är svårt när människor ska prata om problem. Och särskilt när någon ska liksom prata om problem med dina barn eller din mamma. Hur gör man sånt? Man kan inte göra på det sättet att man bara börjar klaga och säga att det är fel, det här är fel eller det här är fel. Man måste lite fundera, man måste lite tänka efter. Hur pratar man om sådana saker? Okej, så det är vårt tema. Kommunikation. Och vi säger kommunikation och vi säger kommunikation i situationer där det är någonting som inte funkar. Du är lite missnöjd med någonting och du skulle vilja att det ska bli någon förändring. Så hur gör man? Man får ställa frågor där som helst. Man får ge kommentarer. Jag menar, du behöver inte vänta tills det blir dags, utan hela tiden. Och jag funderar lite vad jag skulle vilja göra. Om det passar er, jag visar er en video. Jag har gjort lite videoinspelningar och jag fortsätter göra mera. Alltså digital kommunikation. Och den här videon som jag tänkte visa, den är drygt 20 minuter. Den är på YouTube. Ni kan se den efteråt eller visa åt någon. Så det här, den är inte direkt kommunikation mellan dig som lärare och föräldrar, utan om du är lärare med barnen, hur man pratar med barn. Så vi börjar lite, vi tar ett steg bakåt och säger, okej, innan vi börjar snacka om hur man pratar och hur man gör bra kontakt med föräldrar, med vårdnadshavare. Hur pratar man med barnen överhuvudtaget? Så, om det passar, vi kollar den här först. Och sen ser vi om det funkar. Det var alltså nja och nja och inte sant. When a child or a young person behaves at school in a disruptive or any undesirable way, the teacher will usually talk to her about her behavior. However, this is not always easy, because if the child feels that the teacher is annoyed at her or is telling her off, she will often close up and collaborative communication with her will no longer be possible. In talking with pupils or students about their behavior, teachers can benefit from making use of solution-focused psychology. In this video, I will describe a solution-focused approach to talking to pupils
that promotes collaboration and invites the child or young person to become an active participant in changing her own behavior. For clarity, I have split the approach into 10 steps. And when I use the word pupil, I refer to children as well as young people. Step 1. Arrange a time to talk to the pupil one-to-one. Step 2. If you are annoyed at the pupil's behavior, find a way to calm yourself down prior to talking to her. Step 3. Start the conversation by talking with the pupil about her strengths. For example, I know you are a very talented musician, or I have heard that you have lots of friends, or your father told me that you are a tennis champion. The purpose of starting the conversation in this manner is to help the pupil understand that your intention is not to tell her off, but that you want to talk to her because you care about her and you want to help her. Step 4. Once you have exchanged a few words with the pupil about her strengths, tell her that there is one thing you think she would benefit from becoming better at. Don't say to her that she has a problem. Most pupils are allergic to hearing an adult tell them that they have a problem. Phrase it differently. Say something along the lines, there's one thing you would benefit from becoming better at, or you would need to work on, or you may want to learn, or there's one thing you tend to forget that you'd need to get better at remembering. Say one thing, even when there are many more things the pupil needs to improve. It is much easier for pupils to talk to you about changing their behavior if you address only one aspect of their behavior at a time. Step 5. Continue the conversation by asking the pupil to guess what it is that you mean. Allow her to figure out what part of her behavior you are thinking of, and give her some guidance if needed. Pupils are much more willing to change their behavior, as are people in general, when they themselves get to say what they want to change. Step 6. When you have a shared understanding with the pupil about what it is that she needs to work on, avoid talking with her about her problem behavior or the reasons behind it. Instead, talk with her about how she can behave differently and what she needs to do to become better at it. So, for example, if the pupil behaves aggressively towards others, so instead of focusing on her aggressive behavior, talk with her about how she could become better at controlling her temper. Step 7. Allow the pupil to participate in discovering how she could become better at acting in the desired way. Ask her, "So, what do you suggest?" Or, "Do you already have an idea of how we might improve this?" Or, "What could help you remember to behave in the right way?" The more the pupil has a say in how her problem is to be solved, or better, how she will learn to behave in the right way, the more committed she will be in changing her behavior. Step 8. Ask the pupil also who she wants to support her. For example, who could give you a hand with this? Would any of your friends like to help you work on this? What about your mom and dad? I see your friend Katie. Good idea. And in what way do you think Katie might support you? Not unlike people in general, it is not easy for pupils to change their patterns of behavior, but it helps a lot to have one or more people who are willing to support them in learning to act differently. The best result is achieved when the pupil gets to decide who will help her and in what way they should do it. Step 9. End the conversation by agreeing with the pupil on when to assess her progress. When you follow up, don't pay too much attention to her possible setbacks. Focus instead on her successes and whatever little progress she has made. For example, "I heard from one of the other teachers that you had a better day yesterday. Can you tell me how you did it?" Or, "Today you remembered to bring along your books to the school.
How did you remember to do that? What helped you? Or who supported you? Or how can you manage to keep it that way? Success breeds success. Talking about progress builds confidence and encourages the pupil to keep on going in the right direction. Step 10, last but not least. As the pupil progresses, it is natural to give her some positive feedback, but it is equally important to acknowledge all those who have helped, supported, or encouraged her. Even when the pupil's parents have not been actively involved in supporting her, you should seize the opportunity to inform them of her accomplishment and to give them a reason to be proud of her. Acknowledging the pupil's supporters is important, as it produces significant ripple effects. It reinforces the pupil's peer relationships, it increases the appreciation of the teacher, and it promotes good homeschool collaboration. In summary, when pupils have behavioral problems, talk to them about their behavior in a solution-focused manner. Rather than confronting them about their problem, tell them that there is something they would benefit from becoming better at, and let them guess what you mean. Once the pupil has figured out what you are thinking of, let her come up with an idea of how she can improve that behavior, who can help her, and what would be a good way for them to do it. Follow up swiftly by focusing on the student's progress. Give positive feedback to the pupil and make sure to acknowledge her helpers. Give this model a try next time you talk to a pupil about her behavior and see what happens. I'm looking forward to reading your experience on this YouTube page. Thanks for watching. Jag skulle be er göra en liten övning. Passar det? Lite action. Man orkar inte lyssna på en person långa tider. Så grupper av tre. Och ni bestämmer vem som är A, vem som är B och vem som är C. Det blir en snabbis. Bara ni bestämmer vem som är A och vem som är B. Och vem. Och sen nästa steg. Bestäm vem som är A, vem som är B, vem som är C. Och om ni är fyra, så vem som är det? Okej? Okay? Ready? Okej. Okay. Nu berättar jag rollerna. A är ett barn. B, lärare. C, och om du har det i gruppen, så föräldrar. Och det är en liten rollspel. B börjar. Du som är B, du börjar det här. Och du vänder dig till föräldrar. Till pappa eller mamma eller vem det nu är. En för vårdnadshavare. Och du har goda nyheter. Och du berättar åt föräldrar att vet du vad, det har gått lite bättre nu. Att det har varit någonting. Och sen får du hitta på vad som har gått bra. Men ta inte akademisk. Att duktig på matematik eller engelska eller vad. Ta någon beteende. Att ha varit, har gjort läxor bra eller har varit snäll eller har varit koncentrerad eller har blivit snäll, hjälpt andra barn eller har varit duktig på något sätt. Så du berättar några sådana goda nyheter. Flitig, har haft sina böcker med, vad du nu än är. Har du gjort bra sina hemläxor? Du får hitta på. Men du vänder dig till mamma eller pappa eller vem det nu än är. Och sen berättar du, vet du vad, jag har goda nyheter, jag vill berätta om det. Och sen berättar du det du berättar. Sen blir det kväll. Och den här föräldern, det är den här föräldern, den här C, eller det, C och det, vänder sig till barnet. Och säger, vet du vad, jag har pratat med din lärare. Stackars barnet börjar ha Vilma ångestattack. Första panikångestattacken. Och sen det här, vill du höra vad din lärare sa? Och stackars barnet sen okej. Och sen det här, berättar du, det här goda nyheter.
till barnet. Och när du har berättat dina goda nyheter, så sen du måste säga en viss sak, magiska ord, och göra magisk gest. Och det är high five. Så du får göra high five och sen säger du: jag är stolt över dig. Eller: vi är stolta över dig, om du är liksom föräldrarna båda. Det är hela övningen, det tar inte länge. Det är en kort övning, för att en berättar och sen är det kväll och sen säger man, och sen minns ni high five och jag är stolt över dig, magiska orden. Och sen när ni har gjort det här, så märker ni att det har inte gått många sekunder. Vi kan göra det 3 gånger, alla kan vara en gång. Okej, vi gör en snabbis, det tar 5 minuter, så det har ni gjort 3 gånger. Tack. Tack för samarbete. Trevligt. Får jag fråga, hur känns det att vara barnet i det här lilla kommunikationsmönstret? Bra. Det var kiva. Det var kiva. Okej, hur känns det att vara föräldrar i den här kommunikationen? Mm. Vi kallar det här till skvallerberöm. Därför att du går igenom en tredje person, eller en annan person. Du går igenom en annan person. Jag hade en gång kurs i Australien. Och så kommer en äldre herre till mig och säger: vi gjorde en sån här övning, mer eller mindre samma övning. Och han kom till mig och sa att det här påminde honom om någonting som hände åt honom många herrans år tillbaka. Att han är pensionerad och han är inte lärare på skolan, men han var lärare på högstadiet eller gymnasium. Och han var engelska lärare. Och de hade en elev som var lite problematisk, så alla visste att det gick lite svårt för honom. Livet var svårt för honom och han hade inte klarat sig i skolan. Och en dag sen hade han hört engelska läraren från matematikläraren, en helt annan lärare, att han hade lyckats med matematikprovet. Så han hade bara så där, när han hade gått där, de hade alla skrivit sina saker och ting. Han hade gått till honom och sagt: I heard from your mathematics teachers that you did well. Congratulations, congrats. Och gick iväg. Glömde hela grejen. Flera år efteråt kommer killen och säger: minns du vad du sa åt mig den där gången? När du nämnde om min matematikprov, det gjorde stor betydelse för mig. Och nu studerar jag på uni och så vidare. Han berättade att han hade lyckats med sitt liv. Han ville tacka läraren. Så vad händer där är att du försöker se vad folk gör bra. Vad de är duktiga på. Fast de är inte duktiga alltid. Men det där lilla som de är duktiga, det lägger du märke på. Och sen förmedlar du den här informationen, men kanske inte alltid direkt till den där personen, kanske genom en tredje. Det kan vara mycket mer effektivt att göra det genom en tredje person. Också särskilt med ungdomar och teenagers. Har ni märkt, eller kanske ni har själv märkt hos er själva, att man är lite så paranoid när folk börjar berömma en? Vad menar? Vad vill du? Vilka baktankar har du? Eller börja inte med det där. Har du gått någon lösningsfokuserad kurs eller något? Har du nu också blivit, vet du, så här positiv tänkare? Jag orkar. Så folk är inte så där helt enkla med det där positivt feedback och allt sånt. Man måste lite fundera hur man gör det. Om man kan göra det på ett bättre sätt eller man kan göra det på ett sämre sätt. Så till exempel den här idén att man inte pratar så mycket, utan man bara ger en high five. Många gånger fungerar mycket bättre med ungdomar än att du börjar. Lovord säger man, lovord. Lovord kan vara lite problematiskt, men sen bara en liten tecken kan vara hur bra som helst. All right. Andra observationer? Vad tänkte ni om den där lilla övningen? Jag tänkte berätta att det är en liten historia. Jag och mina kollegor, Tapani Ahola,
Vi hade en kurs i korttidsterapi. För folk som jobbar i skolor och de jobbar i missbruksvården och de jobbar inom psykiatrin och de jobbar med ungdomar och de jobbar med det ena och det andra. Så en gång, hela gruppen, hela studiegruppen, vi har 20 stycken, vi besökte en skola för att se någon klient. Klienten var en 14-årig flicka som hade skolkat från skolan, som hade haft mycket problem där i skolan. Och vi skulle samlas. Där var mamma och där var studierektor och där var speciallärare. Och det var mycket folk, plus alla våra 20 studerande. Så vi måste sitta i gymnastiksalet för att få stolar. Och, vet du, vi hade våra koppar, tekoppar, de hade ordnat. Vi fick någon typ av te dricka där och sen hade vi en sån här bläddarblock. Det var allt. Och så kommer den här flickan in. Hon märker att det är så mycket folk och hon blir förbannad och säger, vad fan, att jag kommer inte in hit, att så där mycket folk, ingen berättade mig att det ska vara sån här liksom stort möte och riksdagen här för mig. Så hon stack iväg. Tapani, min arbetskollega. Vi hade just lärt oss lösningsfokus. Så han var liksom ivrig, nu ska vi prova på det här med lösningsfokus. Så han sprang efter henne. Och fick tag på henne och sa, hej, hej, Suvi, vet du vad, vill du höra vad vi kommer att prata om? Och då, ni kommer att prata om mig. Jo, men vad vi kommer att prata om, du behöver inte komma. Först, du behöver inte komma. Om du inte vill, du behöver inte komma med. Det kan du bestämma helt själv. Men vill du veta vad vi kommer att prata om? Om mig? Jo, men vad? Okej, va? Nu, vi har hört att du har gjort lite framsteg. Så vi kommer att göra en analys av alla dina framsteg. Så var och en som känner dig bara lite, de får berätta vilka framsteg du har gjort. Men du behöver inte komma om du inte vill. Men om du ändrar, om du vill komma, du kan ta gärna en kompis med från din klass. Och det var Tapani som sa, som hade ingen mandat att säga sådana saker. För vi besökte skolan. Va? Så det här, då började vi vårt med bläddarblock. Och vi började skriva, vilka framsteg har ni märkt att så vi har gjort? Och vad har mamma märkt hemma? Och vad har studierektorn märkt? Och vad har rektorn hört? Och så all det här skrevs på tavlan. Och vet ni vad hände? Om 10 minuter. Knack, knack, knack. Suvi med sin väninna Susanne och säger, jag kommer att lyssna men jag säger ingenting. Du behöver inte säga någonting. Du är hjärtligt välkommen. Så du kan sitta där och Susanne kan sitta där. Om 5 minuter, de pratar lika mycket som alla andra. Det är hur man pratar. Om du pratar om problem, folk gillar inte. De sticker iväg. Och det är inte bara så med ungdomar och barn. Det är också så med föräldrar. De gillar inte att komma och prata om deras barns problem. Men de kommer gärna att prata om man pratar på ett bra sätt. Så. Jag brukar alltid, när jag är ofta i Sverige. Så sen brukar jag alltid säga. Hur reagerar en finsk mamma om läraren tar kontakt med mamman och säger, din son har aggressionsproblem i skolan. Problem med aggressivt avfärd, beteende. Vad säger en normal finsk mamma? Och jag svarar själv och säger, en finsk mamma säger, hans pappa har ännu mer problem med aggressivt. Det är finsk svar. Många herrans år jag var i Sverige, så sa jag, berätta det igen. Det är liksom en inledning till hur man skapar samarbete, hur man inte skapar samarbete. Så var det någon svensk där i Stockholm, räckte upp handen och sa, det är inte alls som en svensk mamma reagerar i den situationen. Alltså situationen. Och jag liksom, okej, okay, så vad skulle vara mer typiskt för en svensk mamma?
hon skulle säga, det var ju intressant att höra. För han har inte haft några sådana problem med andra lärare. Touché! Man känner sig anklagad. Om du känner dig anklagad, vad gör du? Försvarar. Du försvarar dig. Och hur försvarar du dig? Det som folk ofta gör, de anklagar någon annan så snabbt som möjligt. Om mamma blir anklagad, hon anklagar pappan. Pappa blir anklagad, han anklagar mamman. Välkommen. Om föräldrarna blir anklagade, eller upplever, ofta, de blir kanske inte anklagade, men de upplever. Man kan också uppleva att man blir anklagad, fast ingen har de facto anklagat det. Och då blir du, du går i försvar. Vad heter det på engelska? Defensive, you become defensive. Försvar, du går i försvar. Och sen anklagar du någon annan. Eller till och med skolan. Så över hela världen, inte bara i Finland. Det här är internationellt fenomen. Man klagar från skolan till föräldrar. Det är något problem med ditt barn. Föräldrarna går i försvar. Börjar anklaga skolan tillbaka. Så du har en konflikt. Det hjälper inte barnen. Det gör det värre för barnen. Om vuxna börjar ha krig eller konflikt angående ett barn. Och det är samma inom familjen också. Det är exakt samma fenomen om pappa och mamma grälar över barnet. Fast mamma säger, jag vill att han ska borsta tänder. Och pappa säger, det är inte så viktigt med att borsta tänder hela tiden. Så vad tror ni att barnet kommer att göra? Barnet är ju med. Ja. Barnen så gör som den vill, eller en dag gör den så här och en annan dag gör den så här för att vara snäll mot mamman och sen nästa dag vara snäll mot pappa. Men det blir inte bra lösningar. Men om de samarbetar, sen blir det mycket bättre lösningar. Så samarbete är väldigt viktigt för oss om vi vill ha lösningar. Men hur bemöter du föräldrar på ett bra sätt? Så det är något som jag har gjort mycket utbildningar med. Och jag alltid rekommenderar att när man, först och främst när man tar kontakt med föräldrar, man ska göra kontakt, man ska göra det taktfullt. Man kan inte göra som Vilma föreslår, att man skriver dit alla möjliga negativa saker och sen kastar den här negativiteten åt föräldrar. Ingen vill samarbeta med dig om du gör på det sättet. Du måste börja med lite lovord, eller hur? Märkte ni på videon? Om du vill prata med ett barnet, så du måste börja med att säga någonting gott om barnet. Du är så duktig. Du är så snäll. Vi alla tycker om dig. Du är så söt. Du har lyckats så bra i det här. Fast inte med det här. Men det här har du lyckats bra med. Så vi visar intresse och respekt för barnet om vi vill att barnet ska samarbeta med oss. Och vet du, det är samma med din flickvän eller pojkvän eller med din, vem nu är den är. Om du vill ändra honom eller henne, det går. Men du måste börja med lovord. Du är så snäll. Jag älskar dig. Men det är en sak. Det är bara en sak. Det är bara en sak. Men jag älskar dig. Jag uppskattar dig. Det är en sak. Du måste liksom packa dig ihop med att du säger jag tycker om dig, vi uppskattar dig, vi tycker att du har gjort bra jobb, vi tycker att du är en fin människa. Och sen har vi ett önskemål. Och sen när du ska säga om det där problemet, det är också ganska viktigt hur du liksom uttrycker dig. Om ni lyssnade på videon så märkte ni att jag försöker förklara, du behöver inte säga att barnet har ett problem. Du kan säga vad du tycker att barnet ska lära sig. Det är samma sak. Men du behöver inte säga han avbryter hela tiden alla människor. Jag menar, det är liksom sant. Och du har rätt. Jo, han avbryter hela tiden andra människor. Men du kan säga det på ett annat sätt. Du kan säga han behöver lära sig lite tålamod när det gäller att uttrycka hans idéer. Lite mera ord.
men trevligare att höra. Så man kan lyssna på sånt, man kan ta det emot. Så tanken är den att kanske vi skulle kunna påstå att barn har inte problem. De har bara färdigheter som de behöver bli bättre på. Om vi börjar prata på ett sånt sätt att vi inte liksom fokuserar på problemet utan vi sitter och funderar vilken färdighet behöver det här barnet lära sig. Nu blir det mycket lättare att prata med föräldrarna också. Och med barnet, men också med föräldrarna. Så jag tyckte om det här lilla detaljen. Det var en dagis, hur säger man, förskolelärare som sa att om hon har en 4-årig som slår andra barn. Vet du, om du har en 4-årig som slår andra barn, vad är gammalmodigt system? Du går till föräldrarna och säger, hon slår andra barn. Gör någonting. Ta familjeterapi eller någonting. Fattar ni inte att ni har gjort något dumt? Att er 4-årig slår. Har ni alls någon uppfostring där hemma? Nå, jag överdriver. Men om föräldrarna får en sån känsla, så det blir inte samarbete mellan föräldrar. Så hon säger, om jag har en 4-årig som slår andra barn, jag går till henne och jag säger, vet du vad? Jag vill att du lär dig en sak. Märker ni? Jag vill att du lär dig en sak. När du blir ilsken, hur säger man? Kan man säga ilsken eller förbannad? Eller? När du blir, hur ska man prata en 4-årig? Vilket ord skulle du säga? När du blir arg. När du blir arg. När du blir arg, när de inte gör som du vill. Det betyder när du blir pettunut, besviken. När du, man kan inte använda ordet besviken med 4-årig, va? För svåra ord. Men man kan säga när du blir arg. När du blir arg så vill jag att du lär dig. Du kommer till mig. Du kommer att berätta att du har blivit arg. Sen hittar vi lösning tillsammans. Jag säger åt min 4-årig att hon ska lära sig att komma till mig och berätta att hon är arg. Så hittar vi lösning tillsammans. Okej, okay, now we are talking. För att om du agerar på det här sättet, du tänker, jag ska inte klaga över problembeteende. Jag ska omedelbart börja tänka vad barnet behöver lära sig för att det blir ett bra resultat. Tänk vad mycket lättare att vända sig till föräldrar. Du går till föräldrar och du behöver inte säga han, hon slår andra barn här. Så att de går i försvar. Hemma slår hon ingen. Skulle kunna ske. Så istället går du till föräldrar och du säger vi har lite funderat tillsammans. Och vi har kommit till fund att när hon blir förbannad, och ni vet, hon har ganska stark blod, eller hur säger man? Man kan också säga det på ett vackert sätt, kan man inte. Han är en verensäckig och ohälposti eller no, inte på det sättet. Hur säger man? Temperament. Den är bra. Ni vet, hon är ganska temperamentisk. Föräldrarna säger säkert, jo, vi vet att hon är temperamentisk. Vi har samarbete. Men vi säger inte, hon har problem med aggressionsångesttillstånd. Vi är bekymrade över henne. Hon behöver professionell hjälp. Ingen korttidsterapi. Det blir långa tidsterapi. Ingen vill höra sånt där. Så det är nästan som man skulle säga, om du pratar på det där sättet, du är försäkrad att du förlorar samarbete. Men om du går till föräldrarna och säger, vi har tänkt att det är en viktig grej för din son att lära sig. Och vi har redan lite idéer om hur han ska kunna lära. Vill ni hjälpa oss? Vill ni hjälpa oss? Eller kanske, vad tycker ni om det? Tycker ni att det är en bra idé? Tycker ni också att det skulle vara viktigt? Jo, vi tycker också att det skulle vara viktigt. När man pratar inte om problem, man pratar om vad man ska lära sig, vad man ska bli bättre på. Föräldrarna har 100 gånger lättare att tacka ja och säga, jo, vi tycker också. Och de har mycket lättare att säga, nu vi har lite samma problem hemma. Jag har inte sagt någonting om något problem. När du pratar om färdigheter istället för problem, folk har mycket lättare att medge att de har problem. Om du frågar, vad har du för problem? Jag har inga problem, vad har du för problem?
Om du säger vilken färdighet tycker du att du ska bli bättre på för att du ska ha det bra här i skolan? För att du ska lyckas med dina studier? Kanske jag behöver koncentrera mig bättre. Kanske jag behöver gå och lägga mig tidigare på kvällen så att jag orkar lyssna på föreläsningar på dagen. Eller vad det nu blir. Eller kanske jag behöver lite mer kompisar så att vi kan studera tillsammans. För jag tycker att det är så långt tråkigt. Många saker som jag behöver. Så när man inte pratar om problem utan man pratar om, vad heter det, mål, färdigheter, sånt som man ska bli bättre på. Så mycket lättare för alla. Och det här samarbetet med föräldrar fungerar hur bra som helst. Så jag har märkt att om man vill skapa kontakt med föräldrar, för jag har också varit med om sådana situationer där föräldrarna är förbannade på skolan. De liksom vill inte ens komma dit och prata. För de har upplevt att det har varit obehagligt. Kontakten med skolan har föräldrarna upplevt att den har varit obehaglig. Ni kan bara inbilla vad skolan tänker om sådana föräldrar. I Sverige använder de ett intressant begrepp. Det heter osamarbetsbenägen. Har ni hört något sånt? Osamarbetsbenägen, vad heter det på finska? Yhteistyökyvytön, är det? Och sånt säger man på finska också. Tässä on yhteistyökyvyttömät vanhemmat. Tänk vilket ord. Ni ska prova det här ordet med er käraste ikväll. Vi var lyckligare tillsammans tidigare. Vi är inte lika lyckliga mer som vi var tidigare. Och jag har funderat varför. Jag har kommit till fund att det är därför att du är osamarbetsbenägen. Vad kommer att hända? Vem kommer att säga, jo, jag tänkte också varför. Och det var faktiskt sant, det är min osamarbetsbenägenhet som har gjort att vi är inte så lyckliga med det tillsammans. Har du redan någon idé vad jag kan göra till min osamarbetsbenägenhet? Det blir inte samarbete. Tänk på en lärare som går till klassen och säger: Jag har haft många klasser och det har alltid fungerat bra. Men den här klassen, det är jättesvårt. Jag har fått burnout och jag har funderat, varför är det så svårt med den här klassen? Och jag har kommit till fund att det är därför att ni är fan omotiverade. Hur många blir motiverade på en gång? När du klagar att folk är omotiverade, de blir ännu mer omotiverade. Det är bättre att se små spår på samarbete och tacka för de små spår. Tack. Tack att du kom idag. Tack att du lyssnade på mig. Tack att du svarade på min fråga. Om du tackar för det minsta lilla samarbetet, så det här du får mera samarbete. Så sen när man träffar föräldrar, så jag har bara märkt att om de är förbannade, man ofta måste börja med att be om ursäkt. Min favoritfråga. Hur har ni upplevt kontakten med skolan? Tills vidare. Är det inte ganska rar fråga? Hur har ni upplevt kontakten med skolan tills vidare? Eller eleverna? Hur har ni upplevt samarbetet med skolan, med läraren tills vidare? Vad har varit bra? Vad har varit inte så bra? Så att man får liksom kritisera om man vill. Vi har tyckt att vi har blivit anklagade. Vi har tyckt att det har varit bara problem hela tiden. Vi har tyckt att det var... Tack. Tack att du säger. Vi ber om ursäkt. Nu har vi gått på kurs. Så det blir nya vägar. Man kan faktiskt kanske inte säga just på det sättet. Men vi lär oss. Det här kan man säga. Vi har börjat lägga märke på hurdan kontakt vi har med föräldrar. Så vi har börjat tänka, därför är det viktigt för oss att höra om ni har varit missnöjda. Vi försöker vårt bästa att det ska vara bättre den här gången. Så sen börjar vi prata med folk
om vi behöver ber vi om ursäkt. Sen börjar vi prata med dem. När vi pratar om deras barn, vi börjar alltid med att säga någonting gott om barnen. De är fina, de är duktiga, de är ljuvliga. Någonting gott, för annars stänger föräldrarna öronen. Men vet ni vad? Man behöver inte bara säga gott om barnen, man kan också säga gott om föräldrar. Jag var i Kina en gång. Jag gör ofta demonstrationer, jag alltså intervjuar folk framför en publik. Bara för att visa hur man gör. Så jag hade en mamma och pappa, en 8-årig pojke. Och jag börjar med översättning, stor publik, och sen börjar jag. Nå, vad har ni gott att säga om er son? Och de börjar berätta fina saker om pojken, och jag lyssnar och oj, fantastiskt. Och om de säger att han kan räkna bra, så vi räknar någonting så att vi bekräftar att han är faktiskt duktig på att räkna. Och sen, när vi har pratat gott om honom, sen är det dags att prata gott om föräldrar. Är det inte? Så jag sa, hur förklarar ni att ni har en så ljuvlig son? Han hade också problem, men vi pratade inte om problemen. Vi började med goda saker. Va? Och så började pappa säga, det är därför att mamma är så duktig på att uppfostra honom. Och började ge lovord åt mamman där framför en publik. Det var 600 människor i publiken. Och så mamma började liksom le där och ganska ljuvligt att höra. Och jag frågar lite mer, alltså det blir lite kött på benen och så här, vi pratar gott om mamman. Så vänder jag mig till mamman och med tolken, frågar, har du hört det här förut? Och mamman tittar på mig, får tolkningen, jag får tolkningen tillbaka, aldrig. Vad kan man säga? Jag sa, han har säkert väntat på ett bra tillfälle. Pappa var nöjd, mamma var nöjd. Och sen var det lätt att säga någonting gott om pappan, eller hur? Märker ni? Det blir skojigt. Det blir roligt. Det blir behagligt. Folk mår bra. Barnen mår bra. Föräldrarna mår bra. Nu, när vi har gjort det, kan vi säga, okej, vad mer behöver han bli duktig på? Är det inte så? Vad mer behöver han bli duktig på? Vi frågar inte, vad har han för problem? Om jag är lärare i skolan, jag behöver säga, jo, allt bra. Det är ju mycket som är gott. Men här finns också problem. De måste diskuteras. Man behöver inte säga det på det sättet. Man kan säga det på ett mer artigt eller mer trevligt sätt. Så man säger det är en sak som vi har tyckt att han behöver bli bättre på. Eller vad? Så till exempel, en mamma sa, jag frågade mamman, vilka saker är bra, och vad har dottern, 12-årig dotter, vad har hon gjort bra, vilka framsteg har hon gjort, och vad är hon duktig på, och så vidare, bla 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 bla. Och sen kommer frågan, vad mer ska hon bli duktig på? Sen säger mamma, hon ljuger om sina hemuppgifter. Hon ljuger om sina hemuppgifter, alltså examen och läxor och sånt. Och det hade blivit ett stort problem, för att mamma accepterade inte sånt alls. Hon var liksom, man ljuger inte. Det var fosterbarn, fosterdotter som hade levat 2 år i den här familjen. Och mamman accepterade inte alls sånt. Hennes egna barn ljuger aldrig. Och hon har lärt dem, men den här sen ljög. Så jag tittar på mamman och jag säger, menar du, lyssna, menar du att du vill att hon ska lära sig att vara ärlig när det gäller skolarbeten, läxor? Mamma tittar på mig och säger, det är exakt vad jag menar. Det är samma sak, men jag har bara lite sagt det på ett lite annorlunda sätt. Varför säger jag det på annorlunda sätt? Därför, självklart att jag kan vända mig till dottern och säga, tycker du att det skulle vara bra att du lär dig bli ärlig med dina hemuppgifter? Och hon kan säga ja. Och vi har samarbete. Mamma, dottern, jag, läraren, skolan, kompisar, alla är överens att det skulle vara en bra färdighet för henne att lära sig. Och vi behöver inte anklaga någon.
Vi behöver inte ens anklaga den där biologiska mamman som var alkoholist, som har kanske uppfostrat henne på ett sånt sätt att det var okej att ljuga. För mamman kanske ljög också. Men vi behöver inte ens henne anklaga. Hon kan också vara en stödperson när dottern ska lära sig att bli duktig. Så när man vänder sig till biologiska modern, hon hade kontakt med henne då och då, då kan man också säga att hon kan också vara en stödperson i att hjälpa dottern att bli duktig på att... Man kan till och med börja. Vet du vad? Du har en fin dotter. Hon har bestämt att hon ska lära sig att vara ärlig när det gäller skolarbeten. Hon har två goda kompisar och de har sagt redan att de vill hjälpa henne. Så de hjälper henne att skriva alla, göra anteckningar om skolarbete så att hon kan visa till sin mamma att det blir ärlighet. Kolla att det blir ärlighet. Och vi har redan tänkt att det ska bli fest när hon har blivit ärlig. Så du kan vara stolt över din dotter. Man behöver inte anklaga. Fattar du inte att det är ditt fel att hon har blivit sån som hon är? Man behöver inte ens antyda sånt. Tvärtom. Skulle du vilja komma med till festen? När man pratar på det sättet, då har mamma, också biologiska mamma, kanske jag skulle också behöva lite bli mer ärlig när det gäller mig. Okej, vet ni vad? Så här snabbt går tiden. Och ni har fått en idé att det finns något som heter lösningsfokuserad approach på svenska. Det finns något som heter jag kan metoden, som heter på finska muksu oppi, som heter på svenska jag kan metoden. Det finns böcker om det på svenska. En bok som jag alltid rekommenderar, jag kan faktiskt visa. Om ni är intresserade att läsa om sådana saker, så det finns en bok som heter, eller två böcker finns också. Den som jag alltid rekommenderar att folk om de vill läsa på svenska, den heter Berättelser om smarta barn. Och sen finns också en sådan uppfostransbok som har en kapitel, bara fem kapitel, men en kapitel är just om samarbete mellan de andra vuxna som har hand om samma barn som du har. Så, och sen hittar ni videomaterial. Jag har en webbsida som heter www.benfurman.com och där hittar man böcker och video och allt vad du vill. Så jag hoppas det här kunde lite vara en inledning till hur man kommunicerar. Och oberoende om man kommunicerar med elektronisk eller man kommunicerar face to face. Eller man kommunicerar, jag vet inte vilka möjligheter vi har. Holografisk kommunikation. Det är alltid samma principer. Respekt. Vad folk är duktiga på. Lovord. Prata om problem på ett konstruktivt sätt. Då folk vill arbeta. Och sen alltid komma ihåg att när det blir lite bättre, bara lite bättre, alltid tacka folk för att de har bidrag. Då blir folk glada och lyckliga och då vill de samarbeta. Så tack för samarbetet. Om det här blev bra, det var därför att det var så bra samarbete.